Sexay. Och då öppnar det upp sig på högerkanten. Ljungskile skickar in i boxen till Conte. Och fin räddning från Lamin. Svan. Till högerbacken Fredrik Martinsson. Så bollen skickas in och det är riktigt nära ett ledningsmål för Ljungskile. Det är Conte som är där igen. Kallberg bryter sig fram på högerkanten kanske. Får till ett inlägg också. Och här kommer ju ett avslut. Och en räddning från... Har duggat lite grann också tidigare idag här. Samtidigt som Tors IF kommer fram i ett farligt läge. Och här Josef som också får tillbaka bollen. Hårt trängd, har Harletun med sig. Skickar själv mot mål och det är inte alls långt bort. Då att skicka sig in i boxen. Där kommer han också och nicken är mycket nära. Men det är... Kila anfall, här kommer ett avslut och räddning från Lamin. Här kan det öppna sig lite grann för Conte. Hittar in i mitten till Akamatsu som skjuter i mål! Ljungskile tar ledningen genom Ken Akamatsu. Farlig variant och det är mål. Nej, det är inte mål. Jag var så nära att ropa mål där, men han lyckas. Bra situation i straffområdet och här kommer skottet. Det är inte långt borta. Billigt läge. Så spelar Tors IF fel istället. Johan Svan med ett skott. Och Lamin Sarr, returen i mål från Anton Henriksson.